Pingstmissionen är en samarbetspartner till oss i Göteborg, Uppsala och Stockholm. Och just Stockholms stadsmission har vi haft ett samarbete med sedan 2006. Jag heter Marika Markovits och har varit chef för Stockholms stadsmission i 15 år. Stadsmissionerna i Sverige arbetar för att bekämpa utanförskap. För barn och unga som lever i fattigdom, för vuxna i hemlöshet och för äldre i ensamhet. Och det gör att vi i förlängningen arbetar för att uppnå FN:s globala mål för hållbarhet, både socialt och ekologiskt också. När jag började i Stockholms stadsmission, då befann vi oss i en ganska svår kris. Och då var det av avgörande betydelse att vi fick det här samarbetet med Wallenstam. Därför att det antydde att nu var vändningen kommen. Nu fanns det en partner i omvärlden som trodde på oss. Och från den punkten så har vi byggt den verksamhet vi har idag. Just nu så har vi valt att fokusera på att säkerställa att människor som lever i den största utsattheten får sina basbehov tillgodosedda och stöd till sociala rättigheter. Alla stadsmissionerna arbetar för att göra det enkelt att vara samhällsengagerad på olika sätt. Så här i juletid så är vi allra främst hjälpta av att man faktiskt skänker en slant till våra verksamheter, för vi använder dem hela nästa år för att driva det vi gör. Men utöver det så kan man skänka kläder eller husgeråd som man inte behöver till våra second hand butiker. Det i sin tur leder att människor får arbete och dessutom överskottet går till våra sociala verksamheter.